Hej! Välkomna till den här tredje och sista delen av mykoplasmaföreläsningen som den här gången ska handla om de mykoplasmer som inte förekommer i Sverige men som orsakar anmälningspliktiga sjukdomar. Så om de skulle dyka upp så är det väldigt viktigt att ni känner till dem och är medvetna om att riskerna kanske finns. Jag ska också prata lite grann om odling och identifiering av mykoplasmer. Och en liten stund om cellkultursmykoplasmer som kan vara viktigt för en del av er att känna till framöver. För att påminna er om de mykoplasmer som är aktuella i det här fallet så har vi den här första bilden som visar en lista på dem. Det är Mycoplasma agalactia som har get som värddjur och kan även ha får som värddjur. Den är viktig att känna till. Den förekommer inte i Sverige, men vi ska strax återvända till den så ska ni få se varför den är viktig. Sen har vi Mycoplasma capricolum, subspecies capripneumoniae, som har huvudsakligen get som värddjur. Och som namnet antyder capri, capricolum och capripneumoniae talar om att den kommer från get. Vi har Mycoplasma mycoides, subspecies mycoides, som har nötkreatur som värddjur. Den kommer vi att prata om ganska mycket för det är en väldigt viktig mycoplasma och bakterie att känna till. Men kom ihåg att förra gången pratade vi också om Mycoplasma gallisepticum som orsakar en anmälningspliktig sjukdom. Men den förekommer i Sverige så den tar vi inte upp mera idag. Jag ska prata några ord om den här organisationen som heter OIE. Det betyder World Organization for Animal Health, eller egentligen på franska Office International des Epizooties. Det namnet har man tagit bort och övergått till den här internationella benämningen, men man använder fortfarande samma gamla akronym, alltså OIE. Det är en internationell organisation som arbetar för att förbättra djurhälsa över hela världen, globalt alltså. Och tidigare fanns det på webbplatsen för den här organisationen en A-lista och en B-lista. A-listan tog upp mycket allvarliga smittsamma djursjukdomar och B-listan tog upp viktiga allvarliga smittsamma djursjukdomar. Men nu har man sammanfört de här två listorna i en lista bara som heter OIE-listan. Och sjukdomar då som är upptagna i OIE-listan, de är alltså anmälningspliktiga till OIE, så de är ni skyldiga att känna till. Och den enda bakterieorsakade djursjukdom som tidigare fanns med på A-listan, det var den som brukar förkortas CBPP, alltså Contagious Bovine Pleuropneumonia, och orsakas av Mycoplasma mycoides, subspecies mycoides. Så lite tillspetsat skulle man kunna säga att just den här bakterien Mycoplasma mycoides, subspecies mycoides, är den allra viktigaste bakterien överhuvudtaget inom veterinärmedicinen globalt sett. Då ska vi prata om Mycoplasma agalactia. Den orsakar alltså smittsam juverinflammation, mastit, hos getter och får. Och den sjukdomen förekommer i Sydeuropa, i Nordafrika och i delar av Asien. Smittsam juverinflammation heter på engelska Contagious agalactia och brukar förkortas CA. Den ger stora ekonomiska förluster därför den resulterade i en kraftigt minskad mjölkproduktion. Och därför är den upptagen på den här gemensamma OIE-listan och den är anmälningspliktig till Jordbruksverket i Sverige. På bilden här ser ni ett juver från en get som har drabbats av smittsam juverinflammation. Och man ser att den högra delen av juvret är kraftigt svullet. Smittsam juverinflammation kan också uttrycka sig på andra sätt. Det är inte säkert att det bara blir inflammation i juver utan det kan också ge ledinflammation, alltså artrit. Och det kan ge inflammation i ögonen, keratokonjunktivit. Det är alltså inflammation i ögonens hornhinna och bindhinna. Och de här symptomen uppmärksammas framförallt efter en förlossning när geten ska börja ge di till sina killingar. Och den kan ibland också leda till abort.
Sjukdomen sprids snabbt inom en besättning och den är allvarligare för getter än hos får. Och som diagnostik har man PCR och serologi. På bilden här ser ni två olika attacker. I del A av bilden så ser ni en tacka som har drabbats av artrit, alltså ledinflammation. Ni ser hur lederna på frambenen är kraftigt uppsvullna. Och på den B-delen av bilden så ser ni en tacka som har drabbats av keratokonjunktivit och ni ser grumligheten i hornhinnan på ögat. Sen ska vi prata om en annan bakterie eller en annan mykoplasma som ger en annan sjukdom men också hos get. Och den heter Contagious Caprine Pleuropneumonia på engelska, brukar förkortas CCPP. Och man pratar om elakartad lungsjuka hos get på svenska. Orsakas utav Mycoplasma capricolum, subspecies capripneumoniae. Det är en sjukdom som inte förekommer i Europa, men i Afrika och i Turkiet och Asien. Alltså inte i den europeiska delen av Turkiet utan i den asiatiska delen. Den är mycket smittsam och mykoplasmerna överförs här via aerosoler. Och även den här sjukdomen är mycket bekymmersam ekonomiskt för de länder där getnäringen är viktig, alltså ofta fattiga länder. Och den är därför upptagen på OIE-listan över viktiga djursjukdomar och är anmälningspliktig till Jordbruksverket i Sverige. CCPP är en typ av lunginflammation, eller man brukar också tala om en fibrinös lungsäcksinflammation, och ger en rik produktion av pleuravätska och lungorna får ett typiskt marmorerat utseende på snittytan. Just det ser man inte på den här bilden, men vi ska titta på det lite längre fram. Man brukar, när det gäller en annan sjukdom som vi ska prata om längre fram, som motsvarande sjukdom på nötkreatur, så brukar man se väl avgränsade nekrotiska områden i lungan, så kallade sekvestrar, som vi också ska prata mer om strax. De är väldigt ovanliga när det gäller CCPP. Och på den vänstra delen av den här bilden, då ser ni lungan eller lungsäcken som det har blivit fibrinbildningar på grund av den här sjukdomen. Den här lungan kommer från en get som har alltså CCPP. Den högra delen av bilden visar pleuravätskan som är en rödbrun portvinsfärgad vätska som bildas i lungsäcken när djuret lider av CCPP. Och just den här bilden kommer från en gasell. Några ord om mykoplasman som orsakar den här sjukdomen. Mycoplasma capricolum, subspecies capricolum. Pneumonia tillhör det så kallade mycoideklustret som består av fem närbesläktade mycoplasmer. Och de är alltså mer närbesläktade med spiroplasmerna, alltså den här gruppen av växtmykoplasmer som vi pratade om under den första delen av den här föreläsningen, än de är med övriga mycoplasmer. Det här är alltså ett exempel på när fylogeni och taxonomi tyvärr inte stämmer överens. Alltså taxonomi återspeglar inte de här organismernas riktiga släktskap. Och det finns ytterligare då några arter inom den här mycoidesgruppen. Förutom Mycoplasma capricolum capripneumoniae så har vi subspecies capricolum. Och sen har vi Mycoplasma mycoides, subspecies mycoides, som vi strax ska prata om. Och då finns det ett annat subspecies också, Mycoplasma mycoides subspecies capri. Och sen har vi Mycoplasma lychee. Alla de här fem mykoplasmerna orsakar sjukdomar hos idisslare, men det är bara de viktigaste som vi tar upp under den här föreläsningen. Så då ska vi gå över till att prata om Mycoplasma mycoides, subspecies mycoides. Den orsakar alltså motsvarande sjukdom, motsvarande till CCPP på nötkreatur, och då kallas den för CBPP, alltså Contagious Bovine Pleuropneumonia. Och ni kan läsa mer om den här sjukdomen på en webbplats som heter EpiWeb och som har byggts upp i samarbete med SVA, med Jordbruksverket och Livsmedelsverket. Och om ni vill ha mer förklaring till bilder, patologi och så vidare, så kan ni gå in på den där hemsidan.
Den här sjukdomen utrotades i Sverige 1856. Den kom in ungefär 10 år tidigare, men genom att göra utslaktningar så lyckades man bli kvitt den i Sverige väldigt tidigt. Men i Europa fanns den kvar ända fram till i slutet av 1990-talet, och det land som sist rapporterade ett fall av CBPP var Portugal. Det var 1999, men den fanns länge kvar även i Spanien, i Italien och i Frankrike. CBPP är också upptagen på OIE-listan och den är anmälningspliktig till Jordbruksverket. Och det är alltså, som jag sa tidigare, den enda bakterieorsakade sjukdomen som fanns med på OES före detta A-lista. Så globalt sett är den verkligen viktig. Sjukdomen medför stora ekonomiska och sociala problem i Afrika. Och framförallt de tropiska delarna av Afrika. Och även i Asien, vissa länder, har man sporadiska rapporter. Inte så vanligt som i Afrika, men den förekommer även i Asien. Och vid större allvarligare utbrott så har man ungefär 50% sjuklighet och mycket hög dödlighet. Sjukdomsbilden karakteriseras av feber, passivitet, de slutar idissla, mjölkproduktionen upphör, de hostar allt mer allt eftersom sjukdomen utvecklas, får en djupare andning, de har ett mukopurulent näsflöde, nästäppa, andnöd kan de få. De står ofta med krökt rygg och huvudet sänkt för att underlätta andningen och avmagring, som ni kan se på bilden här som kommer från en ko i Afrika som lider av CBPP. Lite grann om patologin här också. Då ska vi jämföra det med det jag nämnde om elakartad lungsjuka hos get. Även här har lungorna ett marmorerat utseende som ni ser på B-delen av den här bilden. Och vill ni ha en detaljerad beskrivning av det här så kan ni läsa mer om det på Quinn. Det finns en sidhänvisning här på bilden. Och i den här sjukdomen så förekommer ofta såna här väl avgränsade nekrotiska områden som kallas för sekvester. Det ser ni på den vänstra bilden. Och de här bildas ofta med att djuret återhämtar sig och kan förefalla frisk. Men levande bakterier finns ofta kvar i de här sekvestrarna och djuret kan fortfarande sprida sjukdomen. Kanske ett år efter sedan djuret verkar ha återhämtat sig. Och den här sekvestern, den omges alltså utav en kapsel och den kan släppa ut bakterier, framförallt om djuret utsätts för stress. I B-delen då ser vi den här typiska marmorerade utseendet som beror på en förtjockning av de här så kallade interlobulära septa som finns mellan lungloberna. Kommer alltså från ett nötkreatur som lider av CBPP. Lite grann om bakterien Mycoplasma mycoides, subspecies mycoides. Koloniutseende först. Ja, som de flesta mycoplasmer så har de här ett typiskt stekta äggutseende. Ni kan se på bilden här som visar mycoplasmer. Och de här bilderna är tagna genom mikroskop. Det är enda chansen att se några strukturer på de här kolonierna. För de är mycket små. Ni kan se att skalan motsvarar 0,5 mm. Så kolonierna är inte större än kanske från 0,1 till 0,3 mm. Lite grann beroende hur länge man odlar dem. Den övre bilden har odlats under 2 dagar och den nedre under 4 dagar. Nu ska jag övergå till att prata lite grann om odling och isolering av mycoplasmer. Och det här är i generella termer. Det gäller alltså inte bara de mycoplasmer jag har pratat om vid den här föreläsningen. Och för all odling och isolering av mycoplasmer så måste man använda komplexa buljonger på grund av att de då har tappat många metaboliska system för att syntetisera byggstenarna som de behöver. Så de här buljongerna innehåller till exempel oxhjärteextrakt som är väldigt näringsrikt, gästextrakt och hästserum. Och sen eftersom de växer långsamt så måste man tillsätta substanser som hindrar växt av grampositiver och gramnegativer. För grampositiver brukar man använda penicillin och för gramnegativer talliumacetat.
Sen har man pH-indikator närvarande och glukos och arginin för att se om de är glukosfermenterande eller argininhydrolyserande. Och om man vill kunna odla ureaplasmer så måste man ha urea i mediet. Det finns många olika metoder för att identifiera mykoplasmerna och man kan använda sig utav odling och renstrykning på plattor och biokemiska metoder, serologiska metoder, molekylärbiologiska metoder som PCR, sekvensering och så kan man använda sig utav PCR av 16S rRNA-genen och analysera PCR-produkten genom en typ av denaturerande elektrofores som har visat sig vara väldigt användbar för man kan särskilja de allra flesta mykoplasma-arterna med den metoden. Man har också testat MALDI-TOF, alltså den här fysikalkemiska metoden som är baserad på massspektrometri. Och vissa forskare är ganska nöjda med den, andra säger att för mykoplasmer är den olämplig därför att mykoplasmerna förekommer ofta i blandkultur, antingen med andra bakterier eller med andra mykoplasmer och kanske det är den mykoplasma som är mest långsamväxande som är den intressanta och den är svår att upptäcka med MALDI-TOF på ett odlingsmedium. Bilden här visar en serologisk bestämningsmetod, alltså en immunofluorescens. Här har man då odlat sina mykoplasmer på plattor, fått fram kolonier som förefaller vara rena och så testar man då med specifika antisera. Och här ser vi att just de här kolonierna fluorescerar om man använder sig av antikroppar märkta med andra antikroppar riktade mot Mycoplasma bovis. Så att det här var en kultur innehållande Mycoplasma bovis. Nu ska jag gå över till att prata om mykoplasmakontaminationer i cellkulturer. Som kanske en del av er känner till så använder man cellkulturer väldigt mycket inom forskning. Man använder inom diagnostik och produktion, till exempel för vaccinframställning. Och då gäller det att de här cellkulturerna inte är kontaminerade av mikroorganismer. Att de är kontaminerade med vanliga bakterier, det ser man relativt lätt för då blir kulturerna grumliga. Men mykoplasmerna, eftersom de är så små, de grumlar inte de här kulturerna så man måste kontrollera dem med andra metoder. Och man ska komma ihåg att i såna här cellkulturer råder det ideala betingelser för mykoplasmer. Mediet är väldigt näringsrikt, det finns ytor i form av celler som mykoplasmerna kan växa på och det råder fysiologiska betingelser. Så cellkulturer kontamineras lätt utav antingen andra cellkulturer, alltså att man hanterar cellkulturer som är rena tillsammans med cellkulturer som redan är kontaminerade. Eller laboranten, alltså kan bära på humana mykoplasmer som förekommer som kommensaler men lätt infekterar cellkulturer. Eller man kan få med sig komponenter i mediet som innehåller mykoplasmer i värsta fall, även om det är relativt ovanligt idag. Den i särklass viktigaste smittvägen är via andra cellkulturer. Och då finns det olika metoder att analysera sina cellkulturer på. Och det kan göras genom PCR. Det finns PCR-system ofta baserade på ribosom-RNA-genen och då generella PCR-system som kan detektera olika typer, olika arter av mykoplasmer. Man kan använda sig av DNA-färgning eller odling och identifiering med någon av de metoder jag nämnde alldeles nyss. Den här DNA-färgningen är lite intressant för den är lätt att göra i vilket laboratorium som helst. Och ni ser ett exempel på det på den här bilden. Här har vi två cellkulturer, båda fallet är det veroceller och i det ena fallet så är de kontaminerade med Mycoplasma arginini. Om man då färgar dem med ett sånt här reagens som reagerar med DNA så kommer man att se cellkärnorna i båda fallet, alltså cellkärnorna från verocellerna. Men i det högra fallet, alltså B-bilden, där kommer man också se mykoplasmer som sitter på ytan av åtminstone en av cellerna, den som är i mitten i den här bilden. Man kan nästan se vad cellen är begränsad av, för där slutar mykoplasmerna. Så det är väldigt tydligt att den här cellen är kontaminerad med mykoplasmer.
Och då får man vidta åtgärder. Det finns olika sätt att bli kvitt mykoplasmerna. I bästa fall kanske man kan slänga sin cellkultur och starta med en ny. De mykoplasmer som förekommer i cellkulturer som är vanliga som kontaminanter, det är Mycoplasma hyurinis, Mycoplasma arginini, Mycoplasma fermentans, Mycoplasma salivarium, Mycoplasma orale och A. coliplasma laidlavi. De flesta av de här är kommensaler hos människa, men det finns även till exempel Mycoplasma hyurinis som kan i vissa fall ge sjukdom hos gris, men den är inte jättevanlig. Så skulle jag vilja avsluta med att sammanfatta del 2 och del 3. Och det kanske är en väldigt viktig sak som ni ska ha i minnet här. Det är om ni jobbar med diagnostik och inte hittar någon av de vanliga patogenerna vid en viss infektion. Då ska ni alltid ha mykoplasma i tankarna. Att den faktiskt kan vara orsak till väldigt många infektioner på nötkreatur, hund, katt och även andra djurslag. Sen ska ni komma ihåg att de här anmälningspliktiga mykoplasmaorsakade sjukdomarna, de måste ni ha kunskap om. Och de viktigaste mykoplasmaarterna i Sverige, det var Mycoplasma bovis, Mycoplasma hyopneumoniae och Mycoplasma hemophilus. Sen tycker jag det hör till allmänbildningen att känna till att Mycoplasma pneumoniae orsakar lunginflammation hos människa. Många diagnostiska system är idag baserade på moderna molekylärbiologiska metoder. Och kom ihåg att mykoplasmer kan kontaminera cellkulturer. Nu skulle jag vilja tacka några av de personer som har bidragit till de här föreläsningarna om mykoplasmer. Det är framförallt Roger Ayling och Robin Nicholas ifrån AHVLA, alltså Animal Health Veterinary Laboratory Agency från England, som har kommit med synpunkter på de här presentationerna och givit information och bidragit med bilder. Och ni har en adress till deras instituts hemsida på den här bilden. Man kan också läsa lite mer om vad Crown Copyright innebär, som några av bilderna är märkta med i den här presentationen. Sen vill jag också tacka Göran Bölske, Virginia Melis, Stefan Järnstedt och Maria Nilsson Öst på Mycoplasma-laboratoriet på SVA som har hjälpt till med att producera bildmaterial och som har bidragit med värdefull information. Och ni har även en adress till SVAs hemsida på den här bilden. Sen vill jag tacka alla de som har lyssnat på den här föreläsningsserien för er uppmärksamhet och hoppas att ni tycker att ni har fått ut någonting om föreläsningarna. Tack ska ni ha!